Badande katten. Det är bra för att bada i flaskan. Väldigt bra. Och sitta i vatten. Och... är man inte rädd för vatten? Nej. Det är så skönt med lite vatten här. Det leker lite. Här blöter det bakkastar och svans och han sitter ner. Går det bra? Ja, går det bra? Det är som, vad blöt som tapparna var. Vad blöt överallt. Vad blöt där, ja. Vad blöt där. Oj, vad blöt där. Ska vi spisa något bra eller vad blöt på? Hej, du är en sur katt. Nu blöt det sig. Bara ner den. Kom. Här är man blöt. Oj. Här är man blöt katt, ser du. Vad blöt man är. Blöt i baken och allting. Fast han bryr sig inte så mycket ändå. Han är dyngsur. Är det blöt, Pisse? Ja. Bra, kom upp. Inte med. Vad är det för fotograf? Vad är det med kärlek? Oj. Han racear ju. Ja, men för en timme var det. Eller katt. Du står Kom igen då. Men du missar ju. Rasar du ner igen? Oj då. Oj, jag är så busig. Kom ner då. Oj, jäklar vad långt jag kastar. Oj. Jag kan kasta det. Nej. Han sprang in. Nej, han är inne under sängen. Ropa på Anna. Tusse. Nej, nu är han uppe här. Han är borta. Vilken busig. En busig. Nu har han petat under dem. Här har jag hittat. Kolla vad mamma hittar. Kolla vad mamma hittar där. Här då. Är du beredd? Komma. Oj. Nu kommer han.
på honom. Stollis, stollis, stollis. Nu kommer mamma ta. Stollis. Jag blir trissad nu. Är du helt trissad nu? Nu kommer mamma ta. Här står det. Nej, spring inte och gömma nu då, hallå. Hallå. Hallå, hallå, hallå. Spring inte och gömma nu då. Oj. Vad kan du då? Vad kan du då? Där ser du. Oj. Nu kommer mamma ta den där. Skynda dig då.